Alltså, Rebecka. Hej! Vad är du? Jaha. Nej, alltså, jag är inget speciellt. Åh, gud, alltså, jag måste sitta här. Ja, jag har ingenting att göra, så jag måste typ sitta hemma med mina föräldrar och kolla på spåret. Alltså, så jävla töntigt. Hur var det då? Vet du, fest? Hos Macke? Men jag är så på. Men gud, vad ska jag på mig? Klänningen. Ja, men sen är jag ganska lite. Och tofs. Ja, men gud vad bra. Ja, men blir det förkräk sen då? Ja, men kom hit på förkräk. Det blir skitbra. Puss, puss, jag älskar dig. Hejdå. Gud vad kul. Hej. Låt för töntigt. Vad är det där? Det är vegan. Va? Smakar.
Sanna. Sanna. Hallå. Sanna. Hallå. Vi måste gå nu. Festen är slut. Alla har dragit. Det är bara vi är kvar nu. Hallå Sanna. Sanna, bussen går om 10 minuter. Vi måste gå nu. Har du druckit allt det här? Sanna! Då kan du väl ligga där då. Skyll dig själv.